Jag tog lite ledigt den här veckan. Det är fredag idag och jag har inte vloggat någonting. Jag har inte redigerat någonting. Jag har inte lagt upp någonting på mina sociala medier. För att jag har mått ganska dåligt på den senaste tiden. Och jag kände bara att jag behövde ta några dagar. Ta lugnt, återhämta mig och komma tillbaks med ett bättre humör helt enkelt. Så det blir lite tyst från min sida ett tag. När ni ser den här vloggen har ni nog sett två vloggar som jag har lagt upp liksom i efterhand. Men ja, jag ville liksom bara säga lite förlåt att jag försvann och så utan att säga någonting. Det var liksom inte planerat och det var ingenting jag egentligen ville göra. Men jag kände att jag behövde göra det bara. Men jag har 3 stycken paket i mitt kök nu som bara står och väntar och jag vill så gärna öppna dem, men jag har inte velat öppna dem utan att visa er, så de har bara stått där och nu känner jag att nu måste jag fan öppna dem för att jag vill kolla på sakerna jag köpt. Här har vi alla paketen, som vi börjar med det här plastpaketet. Jag har beställt från hobby.se eller .com. Vet inte riktigt. Jag fick ju för mig att jag skulle börja virka. Och jag köpte ju virknål och 2 garn second hand. Bara för att testa på och se om det faktiskt var någonting som jag tyckte var kul. Och som jag kunde göra. Och jag tyckte det var jätteroligt. Och jag har snöat in mig på virkning. Alltså, rejält. Jag kollar på virkningsvideos hela tiden. Så det är verkligen en ny superhobby. Jag bestämde mig för att jag skulle göra en filt. Och det här kanske inte är så här ett bra första projekt att börja med när man är total nybörjare och aldrig har virkat innan. Då kanske man gör något lite mindre som första grej. Men ja, jag har börjat på filten i alla fall och jag behövde då köpa lite garn för att göra den. Jag har redan hunnit använda upp en av garnnystarna. Men jag köpte en av den här färgen. Färg 28. Så en sån, för att jag visste att jag kommer inte behöva så jättemycket av just den här nyansen. Jag köpte 2 av den här färgen. Nummer 03. För att den här vet jag att jag behöver lite mer av. När jag köpte de här garnen så visste jag också att det här kommer inte vara tillräckligt för att göra färdigt hela filten. För att det går åt väldigt mycket garn när man virkar. Men jag ville liksom inte spendera 700 spänn på garn. Jag känner lite mig själv. Jag vet att jag väldigt ofta påbörjar saker och inte slutför dem. Och väldigt snabbt byter intresse. Så jag vill liksom inte lägga ner så mycket pengar. Så jag tänkte det är bättre att köpa lite i början. I så fall använda upp de här och sen behöva beställa mer om jag kommer slutföra projektet liksom. Och sen så köpte jag 3 stycken av den här färgen. Färg nummer 114. Och här har jag ju använt upp en redan. För att det är den här gröna färgen som jag använder mest av. Sen så köpte jag även den här virknålen. För att den jag köpte second hand, den var väldigt liten. Jag vill ha en större. Den här är 5 mm. Och här kan ni även se vad det är jag håller på att virka. Jag gör såna här rutor med en blomma i mitten. Och jag behöver göra typ 150 såna här rutor för att få ihop en hel filt. Jag är ju nybörjare så det går inte så jättesnabbt när jag virkar, så det tar ganska lång tid. Den här veckan har jag virkat typ varje dag. Och jag tror jag har gjort kanske 15-20 rutor. Så vi har ett litet paket från Kicks också. Och här har jag egentligen bara köpt saker som jag behöver så här fylla på med som har tagit slut. Mitt serum som jag använder är snart slut. Jag har hört så himla mycket bra om just det här serumet. Så jag var tvungen att köpa det här och testa. Och det var även, jag tror det var typ 20% rabatt eller något sånt här på just det här märket. Så jag passade på då för att jag tittat på det här i flera månader. Och det här är ett niacinamid serum från Yogoop. Jag har ingen aning om hur man uttalar det här märket. Sen så har jag tagit slut på, eller inte riktigt tagit slut på, men jag har haft 3 mascaror som har nästan helt torkat upp. Så jag kan knappt använda dem.
Snälla Selma. Så jag behövde införskaffa mig en ny mascara. Och som ni vet, jag har mina mascaraproblem. Men det var en av er som skrev till mig på Instagram, tror jag det var, och tipsade om en mascara. Så då kände jag att jag var tvungen att köpa den och testa. Så detta är L'Oreal's Volume Million Lashes Soul Couture. Och jag har testat Million Lashes innan, fast inte den här lila, utan jag får mig att jag har testat den svarta och den guldiga för flera år sedan. Men jag har ju problemet med att jag har väldigt, väldigt oljiga ögonlock. Så att jag får alltid en rad med mascara liksom under ögonbrynen. Men eftersom jag fick tips om den här så ska jag testa den. Och den hade även väldigt, väldigt bra recensioner på Kicks hemsida. Sen så har vi det här stora, stora paketet från Mitts. Och jag har handlat mat. Det här är matvaror. Och det är egentligen bara den här som gör att lådan blir så himla stor. Men det här är en förpackning med kombucha. Jag har aldrig testat kombucha. Men det ska vara bra för magen bland annat. Har ni sett en sån här kombucha svamp eller vad det heter? Som man liksom gör kombuchan av. Alltså det... Det ser så äckligt ut. Men jag ville testa och jag var så här, jag vet inte vilken smak jag vill testa. Så jag köpte det här... Den här förpackningen med 6 olika. Och det här är liksom ingenting som jag så här kommer att dricka dagligen. För då går hela min ekonomi under. Men jag tänkte som en så här lite finare att dricka på helgen. Så vi har grönt te. Så den här kommer väl inte smaka så mycket antagligen eftersom det bara är grönt te. Sen så har vi raspberry. Det är väl hallon om jag inte har helt fel för mig. Vi har ginger and lime. Och den här är jag väldigt taggad på för att jag tycker om... Både lime och ingefära smak. Den här smaken är jag mest taggad på. Och det är peach. Jag brukar älska typ allting som är så här persiko smaksatt. Och som sagt, det var 6 stycken i en låda. Jag köpte alla de här grejerna när Meds hade så här... Jag tror det var 20% rabatt på hur många produkter som helst. Och alltså Meds har typ alltid sådana erbjudande. Det är alltid någonting som är nedsatt. Och även om sakerna inte är nedsatta så är priserna oftast mycket billigare på Meds än vad det är om man typ skulle köpa det i en affär. Jag handlar väldigt mycket på Meds. Så jag handlar matgrejer, jag handlar smink, jag handlar hudvård. Alltså allt sånt där. Meds har verkligen... allt man behöver typ. Sen så köpte jag gäst eller näringsgäst. För att jag vill göra en ostsås som man gör på typ blomkål och cashewnötter. Och så använder man då gästen för att få till den här ostsmaken. För att gäst smakar lite ostigt. Och det är oftast gäst man använder för att få till den här typ ostiga smaken i många växtbaserade recept. Jag köpte en påse med de här dadlarna för att de här jävla dadlarna pratar alla om. Alla säger att det här är skitgott. Jag har velat testa dem skitlänge. Men de är typ alltid slutsålda överallt. Och den smaken som jag mest har velat smaka är den här sour cola. Naturligt söta dadlar med smak av sura kolanappar. Jag köpte den här sirapen. NYX Fiber Syrup. Jag har de här stevia-dropparna från NYX som jag tycker om väldigt mycket. Jag använder ju alltid dem när jag gör iskaffe. Och jag, alltså jag älskar ju söta grejer. Jag älskar, alltså min favoritsmak är sött. Alltså söta saker. Jag äter ju kefir på morgonen. Morgonen! Den är helt klart mycket godare om man liksom sötsätter den. Och samma sak när jag äter gröt. Alltså jag, den måste vara söt, annars kommer jag inte tycka det är gott. Eftersom jag vet att jag gillade stevia-dropparna så mycket så tänkte jag att det här kunde vara kul att testa. Sen så har jag velat testa de här chokladen från NYX ett tag också. Men jag tycker att de är lite väl dyra i vanligt pris. Liksom för en liten choklad. Men nu när det liksom var nedsatt pris så passade jag på. Så jag köpte både mörk choklad och ljus choklad. Det är faktiskt allting som jag har shoppat nu på senaste tiden. Och jag hoppas att ni inte tyckte det var tråkigt med en haul så här direkt i början av vloggen. Klockan har hunnit bli lunchtid. Och den här veckan så har jag faktiskt ätit nudlar.
snabbnudlar, för alltså jag har cravat det så jävla mycket. Och nu när det är fredag så har jag inte så jättemycket roliga saker kvar att ha på mina nudlar. Jag har haft sojabönor och sånt här till grönsaker, så det ser lite roligare ut i början på veckan. Nu har jag inga grönsaker kvar, så då blir det typ bara nudlarna och ägg. Om jag kanske ska ha på lite bjäst. Alltså vi hade egentligen behövt handla igår. För att det är ganska länsat. Men jag orkar inte. Och jag och Sebbe ska faktiskt till GKs imorgon. Och då tänkte vi att vi skulle handla mat där också. För att de har mycket skafferivaror och sånt här som är billigare än i mataffären. Eller vår vanliga mataffär. Det har varit sol nästan varje dag den här veckan. Så jag fixade faktiskt här lite ute på balkongen. Jag så här städade upp all jord och sånt. Jag satte ut alla kuddarna så att man kan sitta här. Fixade lite bättre här ute. Så jag har faktiskt suttit här ute varje dag. Och katterna har också varit här ute och de älskar ju att vara här. Jag och Selma har legat här i denna soffan. Vi somnade här ute igår också. Så jag har suttit här och virkat. Och eftersom solen har varit uppe så har här ju varit 50 plus grader. Över 50 grader, vi har en termometer. Just nu är här typ 16 grader, så nu är jag inte så varm. Men ingen sol idag. Men det har varit som att sitta i en bastu. Och jag älskar värme. Så det har varit så nice. Och katterna älskar också värme. Så vi har levt livet här ute. Så jag sa ju innan att jag har virkat några stycken av de här rutorna. Så här är alla jag har virkat än så länge. Och det är liksom så här de ser ut när de är helt klara. Jag känner typ att jag har varit för slapp i händerna nu med några av dem. Alltså som den här är mycket lösare än den här exempelvis. Jag behöver liksom dra åt lite tajtare när jag virkar. Det är ett ganska så här tunt garn liksom. Men jag ville ha det så här väldigt luftigt. Själva guiden som jag har följt. Och som jag kommer fortsätta följa sen. Det är till en så här babys filt. Och jag vill ju liksom göra en stor filt. För jag vill ha den typ här i soffan. Så jag kommer ju behöva många fler rutor än vad hon har använt. Så man virkar bara en massa sådana rutor. Och sen så virkar man ihop alla de här rutorna. Och sen så ska jag göra typ en vit kant runt om. Och sen är filten färdig. Så det är ett litet evighetsprojekt. Det kommer att ta väldigt lång tid. Men än så länge, jag tycker det är väldigt kul. Och jag tycker om så här att det tar lång tid. Och sen när det är färdigt så kommer jag liksom ha någonting som jag är väldigt stolt över att jag lyckas göra. Och jag, alltså jag har flera andra saker som jag vill virka också. Jag vill virka en egen tröja, jag vill göra mössa, massa olika saker. Jag behöver bara liksom garn till det för att göra det. Så när jag har köpt det garnet ska jag börja på det också. För att jag tänker att
Det är lite tråkigt att sitta och göra bara de här rutorna, så att någon gång tänker jag att jag tar lite paus och så typ virkar jag på någonting annat. Så att jag gör någonting annat än bara rutorna, för att det kan vara ganska tråkigt att bara sitta och göra exakt samma sak så himla länge liksom. Nu ska vi ta och testa de här dadlarna. Se om det smakar godis. Dadlar, dadlar, dadlar. Eller inte. Vad tror du? Det är nydigt att det är. Ja, luktar. Det luktar sådana. Det luktar sådana. Det ser helt märkligt ut. Det ser inte så gott ut. Där är den. Det ser inte så aptitligt ut. Det ser ut som... Vad är det du tog här? Ja. Hur smakar det? Oj. Det är väldigt konstigt, det smakar bara det. Ja. Det är gott. Det är lite konstigt konstigt bara, men... smakar. Man känner så här lite daddelsmak. Mm. Men det smakar bara sur rappa. Ja. Och det var liksom väldigt starkt. Ja, väldigt mycket smak. Inte så här, godis som brukar vara gjort av frukt och så smakar det bara skit. Utan det här... Det smakade sur rappa. Ja. Där kom du, hej! Nej, men se, man, du kan inte ta den! Jävla med kist. Jag planterade lite kattgräs, men det var knappt några fröer kvar i den här förpackningen. Så det blev inte så himla mycket, så vi hade behövt köpa fler sådana här. Men katterna älskar ju gräs. Och jag tänkte att jag ska så sen popcornkärnor i de stora krukorna där borta. Och Siri sitter i vattnet som rinner från dem här nu. Det här är kul. Alltså du behöver inte dricka det vattnet, Siri. Du har vatten där inne. Vi ska åka in till stan och så ska vi äta på Bishops. Sen så ska vi möta upp Sebes pappa och hans fru. Och typ ta någon drink och sånt för att de är i Helsingborg nu. Jag tog en fish and chips och Sebbe tog en hamburgare. Vi var inte iväg så himla länge. Nej, men så har jag bara jobbat hela dagen och ganska trött. Och vi ska ju faktiskt... Oj gud vad jag ryster kameran. Vi ska iväg imorgon. Vi ska inte köra så tidigt. Vi tänkte att vi skulle vara på Gekos vid 12. Så vi behöver inte köra förrän 10. Men jag tänker att vi har lite andra saker som behövs göras innan vi ska åka iväg. Jag drack faktiskt en Smirnoff Ice. Och jag har inte druckit det på... års länge, men det var faktiskt skitgott. Det var såhär perfekt. Krispigt och fräscht. Jättegott. Vad gör ni med sen här? Jag spelade så sjukt dåligt. Så nu är jag bara sur. Jag försöker så här tänka efter när jag är här i badrummet om det är någonting som vi behöver köpa imorgon. Jag har skrivit en inköpslista. Men jag har inte så här, alltså hunnit tänka efter så mycket vad det är vi behöver. Alltså jag kan inte ta mig seriöst när jag har den här på huvudet. När jag har, alltså jag har så här håret uppsatt under. Så att den blir så här jättebra.
Det är jättestor. Men jag tänkte att jag ska testa kombuchan. Ginger and lime. Jag vet inte om man ska skaka den. Det känns bra bara. Oh shit. Man skulle nog inte skaka den. Åh, oh, det luktar ju gammalt vin. Fy fan. Åh, uff. Åh, det är vidrigt. Åh, fy fan. Luktar fylla. Oj, det är ju massa kolsyra. Fan vad dumt att jag skakade den. Jag hade ingen aning om att det var kolsyra. Alltså det luktar liksom så här fylla. Jäst vin typ. Men det smakar inte starkt. Jag känner inte ingefäran. Men det smakar typ bubbelvatten. Med pyttelite vin i. Ja. Alltså det var inte äckligt. Det är inte så här det godaste jag druckit. Men det var absolut inte äckligt. Alltså det var gott liksom. Ja. Det här kan jag helt klart tänka mig att liksom såhär dricka en fredagkväll när jag vill ha något extra gott att dricka liksom. You also want to figure out the tiny details of the sweater, like what kind of stitch do you want to use, if you want it to be a sweater that brings color to your wardrobe, or one that... Det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!